Hello there, Statistic Lovers. Då ska jag avsluta den här lilla strukturekvationsmodelleringssessionen med att kika på effekter. När vi definierade vår output, vad vi ville ha i output, så sa vi till att vi ville ha indirekta, direkta och totala effekter också. Och det får vi fram här under estimates finns de. Okej, om vi scrollar neråt. Och då får vi de här både standardiserade och icke-standardiserade. Ja, och jag tar och minimerar den så kan vi jämföra med själva modellen. Då kan vi ta, Hall och Mendolias modell eftersom den visar på samma sak som vår egen. Vi kan börja med direkta effekter. Okej, den direkta effekten av attribution av negativa händelser på optimism minus 0,22 och den är icke-standardiserad. Okej, så när attribution av negativa händelser ökar med ett mätsteg, vilket det nu än är, när den ökar med ett mätsteg så sjunker graden av optimism med 0,23 mätsteg. När attribution av positiva händelser ökar med ett mätsteg så ökar optimismen med 0,25 mätsteg och så vidare. Då kan vi ha värden här som är större än 1 eftersom det kan ju icke-standardiserade effekter kan ju vara större än 1. Om vi tittar på standardiserade direkta effekter, då kan ju de inte vara större än 1. När attribution av negativa händelser ökar med en standardavvikelse så minskar optimismen med 0,22 standardavvikelse. Attribution av positiva händelser ökar med en standardavvikelse så ökar optimismen med en standardavvikelse. När attribution av negativa händelser ökar med en standardavvikelse så ökar depressionen med 0,33 eller 0,32 standardavvikelse. Och det är ju den effekten vi ser här, den direkta effekten. Okej. Attribution av positiva händelser, den direkta effekten på depression är noll, för det finns ingen direkt effekt där. Vad är då en direkt effekt? Jo, en direkt effekt kan vi ju tänka oss är, motsvarar en effekt som man får fram i en multipel regressionsanalys. Så vi säger så här, att när attribution av negativa händelser ökar med en standardavvikelse och vi konstant håller optimism, så vi konstant håller den. Om vi konstant håller optimism, ökar attribution av negativa händelser med en standardavvikelse, så ökar depression med 0,32 standardavvikelse. Så den direkta effekten är alltså en kontrollerad effekt. Effekten av en exogen variabel på en endogen variabel, när man kontrollerar för effekten av alla andra exogena variabler som har effekt på samma endogena variabel. Så i det här fallet, effekten av den, när vi kontrollerar för den, för det finns ingen annan som har effekt på depression. Okej. Indirekta effekter är effekter som inte är direkta helt enkelt. Okej, och vi kan kolla på de standardiserade en gång. Så den indirekta effekten av attribution av negativa händelser på depression är den effekten som går via optimism. Så hur stor är den? Jo, effekten av attribution av negativa händelser på optimism 0,22. Optimism på depression 0,26. Så den indirekta effekten av attribution av negativa händelser på depression blir lika med minus 0,22 multiplicerat med minus 0,26. Där, 0,06. Den indirekta effekten av attribution av positiva händelser på depression blir lika med 0,31 multiplicerat med minus 0,26. Minus 0,08. Så vi ser att attribution av positiva händelser har en något starkare indirekt effekt på depression än attribution av negativa händelser. Eftersom attribution av positiva händelser har en något starkare direkt effekt på optimism än vad attribution av negativa händelser har. Okej. Och så vidare. Är det något mer jag ska kommentera här?
så här. Den indirekta effekten av optimism på depression är noll. Optimism har en effekt på depression, men det är bara en direkt effekt. Inga indirekta effekter. Total effekt, gå till den. Total effekt är lika med direkt plus indirekt effekt. Okej, så den totala effekten av attribution av negativa händelser på depression, det blir 0,32 plus minus 0,22 multiplicerat med minus 0,26. 0,38. Den direkta effekten. Den totala effekten. Den totala effekten av attribution av positiva händelser, det blir samma sak som den indirekta effekten, eftersom den här har ingen direkt effekt på optimism. Så den totala effekten blir 0,31 multiplicerat med minus 0,26. Minus 0,82. Okej. Vad står det här för då? Jo, man skulle kunna säga att det här står för okontrollerad effekt. Så här, om attribution av negativa händelser ökar med en standardavvikelse, så leder det till en ökning i depression med 0,32 standardavvikelse. Men dessutom leder ökningen i attribution av negativa händelser med en standardavvikelse till en sänkning i optimism med 0,22 standardavvikelse. Och den förändringen i optimism i sin tur påverkar också graden av depression. Så attribution av negativa händelser har en effekt dels direkt och dels totalt. Och om man då inte konstant håller optimism, utan låter graden av optimism påverkas av förändring i attribution av negativa händelser, så får vi en effekt det hållet också. Så den totala effekten 0,38. Om vi inte konstant håller någonting, utan det enda vi gör är att vi ökar attribution av negativa händelser med en standardavvikelse, så leder det till en ökning i depression med 0,38 standardavvikelse. Så det skulle kunna sägas vara skillnaden mellan total och direkt effekt. Direkt effekt, effekt kontrollerat för andra prediktorer, andra exogena variabler som har effekt på samma endogena variabel. Total effekt, effekt av en exogen variabel på en endogen variabel utan att man kontrollerar för effekter som andra exogena variabler. Ja, någonting sånt. Okej, så då börjar jag bli färdig med den här sessionen. Strukturekvationssessioner. Jag kan väl avsluta med den där bilden. Vad har vi gjort för någonting? Jo, vi har testat Hall och Mendolias modell, där attribution av positiva respektive negativa händelser påverkar optimism, som i sin tur påverkar depression. Det var det första steget. Vi hade data, insamlad data. Vi testar modellen mot data. Okej, vi ser att modellen passar inte jättebra överens med data, men genom att kika på modification indexes, så får vi fram att genom två åtgärder, dels genom att låta de där feltermerna korrelera med varandra och dels lägga till en direkt effekt här emellan, så fick vi en bra snudd på utmärkt anpassning mellan modell och data. Och då ska man ju säga att den första modellen var ju baserad på en teori, men sen har vi ändrat på detta så att bättre passa överens med data. Då har vi ju frångått teorin. Okej, vad bör man göra i ett sånt läge? Jo, nu har vi ändrat på teori. Passar överens med våra tillfälliga data, data som vi har just nu. Men för att teorin ska vara bra, så ska den ju kunna predicera hur det ser ut, inte i vårt använda stickprov utan i andra stickprov. Så vad man borde göra är att anpassa, testa sin nya teori, så att säga, sin nya modell på nya data. Och till Hall och Mendolias heder så kan sägas att det är precis det de har gjort. De samlade in nya data i ett nytt stickprov, testade samma modell och fick fram till att den passade bra på data i det nya stickprovet. Okej. Där har vi anpassat
NFI och EFI. Bra anpassning mellan modell, den modifierade modellen och data i ett nytt stipp. Okej, jag vet inte om jag sa det här, men vad indikerar, jag kanske skulle poängtera, varför vill man ha en bra anpassning mellan modellen och data? Jo, modellen så att säga representerar ju teori. Modellen representerar vilka teorier man har. Man har en teori om att vissa saker påverkar någonting som i sin tur påverkar någonting annat. Så modellen så att säga representerar teori. Data representerar verkligheten. Och vad man vill med teorier är att de ska stämma överens med verkligheten. Så det är anpassningsmåtten indikerar hur pass bra teorin stämmer överens med verkligheten. Ju högre anpassning, desto bättre. Ju bättre anpassning, desto bättre stämmer teorin överens med verkligheten. Det är väl ungefär tanken bakom de här anpassningsmåtten och varför man är angelägen om att de ska bli så höga, så fina som möjligt. Okej, det var allting för denna strukturekvationsmodelleringssession. Jag tackar er, ni har varit en helt underbar person.